ska du? Jag lämnar dig, jag har fått nog. Va? Jag har fått nog, för du är ett svin. Ut ur mitt hus! Nu ska jag inte behöva be mig två gånger. Jag lämnar så jag... Det är så jävla tråkigt här. Inte ens jätten är glada. Nej, eller hur? Men jag är himla glad att slippa min snubbe Erik. Vi är fria, tjejen. Vi är fria. Ja, du är faktiskt ganska cool ibland, mamma. Ibland. Ibland. Jaha. Det här var ju kul. Vad fan ska vi göra nu då? Har du någon plan eller? Ja, det har jag. Jag tänkte vi skulle åka och hälsa på din pappa. Är du seriös? Ja, absolut. Du har inte sett honom på 15 år. Jag har inte heller träffat honom på 15 år. Nej, fy fan. Vad ska du då? Ja, ingenstans, överallt. Jag kör dit huvuden pekar. Så att det är semester i 2 veckor så jag bara kör runt. Ja, men kanon. Du är inte någon sån här seriemördare eller någonting eller? Du är rolig du. Nej, jag är författare. Du vet, böcker och poem och sånt där. Så att det, ni kan lugnt hoppa in. Hej! Hej! Tina! Hej! Skulle vi kunna stanna snart eller? Skulle behöva röka lite. Ja, det är lugnt. Jag känner till ett ställe här borta som är ganska fint. Bra. Jag börjar känna igen mig nu. Det ser lika tråkigt ut som vanligt. Ja, det har ju gått 15 år. Det syns ju på träden och det som har vuxit och på oss. Ja, 15 år är ju långt till. Eller hur? Det här är mitt favoritställe. Det här är jättefint. Brukar du vara här ofta eller? Ja, brukar köra här då och då. Så att det... Okej. Okay. Jag har aldrig varit söderut men jag kör gärna ner om ni vill. Ja, det är jättesnällt. Så du har tid med det då? Ja, 14 dagars semester så då är inga problem för mig. Det kommer bli jättekul tror jag. Här nere är det jätteskönt att komma och bara sitta och slappna av. Jättefint ställe och vilken fin sjö. Ja, det är en liten fin insjö. Jag vet inte om det finns någon fisk här. Man måste ju känna på vattnet. Ja, men gör det. Ja. Det är så vackert här med alla näckrosor och fågelkvitter. Härligt. Uppfriskande. Mycket. Ja. Jätteskönt. Och så fåglarna som kvittrar. Ja, vilket fint ställe. Det är underbart här nere. Man kan sitta i timmar och bara njuta. Fantastiskt, och alla näckrosorna där.
Kommer du inte eller? Nej, jag tror det är bättre att gå själv först. Okay. Titta vem som kommer här, det är ju din dotter. Hej pappa. Det är jag. Det var länge sedan. Och är du här? Tänkte bara säga hej till pappa liksom. Och det är minst 15 år sedan jag såg dig sist. Ja, som du ser så är allt sig likt här. Ingenting har ändrats. Jo, jag har en ny hund förstås. En ny kompanjon. Hur är det med brorsan då? Ja, det var 15 år sedan jag träffade honom. Och då snackade han om självmord. Men jag har aldrig förstått mig på honom alltså. Men du är precis likadant som vanligt. Du bryr dig inte om någon annan än dig själv. Ja, men fan är du? Kom här och snacka massa skit. Jag har inte sett dig på 15 år och det är helt lugnt för min del. Men du kanske ska bry dig om någon annan än dig själv. Men vad fan? Du är jättesöt, men du kan inte följa med mig. Du får stanna här hos den här skitstöven. Men snälla, vad händer? Vad händer? Ja, men han är ju en jävla skitstövel som vanligt. Ja, det åker den, mamma. Nej! Mamma! Nej! Och här kommer ditt ex. Vad sa du precis till våran dotter? Det är precis samma skitstövel som alltid. Du förändrar dig aldrig. Du är och förblir en skitstövel. Fan ta dig! Fan ta dig! Och hon är lika jävla tjurig som vanligt, förbannade frukten. Ja, det var ju tråkigt att det inte funkar med din pappa. Ja, men vad ska man förvänta sig liksom? Vi åker och träffar brossen istället. Och du liknar en snut. Ah. Vad säger du? Du vet hur lång din pappa är. Men vi har aldrig kommit överens och vi kommer aldrig göra det. Så vi bara släpper det. Men vet du var Tom bor? Ja, om ni åker vägen åt det hållet så är det en husvagn. En gammal husvagn som står i kant. Den där. Det ska han vara. Okej, tack Bob. Ta det lugnt. Sköt om er. Ni vet, din pappa älskar dig innerst inne. Det är bra. Chilla. Syster, öppna! Men, vad fan håller du på med? Jag orkar inte med nu!
Gå åt helvete! Du låser skallen i bitar! Hej Tom! Hallå! Skärp dig då! Släpp in mig! Tom! Mamma! Tom! Tom! Kom igen! Tom! Var ska vi åka för någonstans? Ja, jag har en taskig magkänsla alltså. Vi måste hitta Lillie alltså. Okej, då åker vi och letar efter henne. Ja. Jag skulle faktiskt vilja titta på slottet. Nej, men jag hänger med. Nej, jag stannar här. Okej. Okay. Undligt ställe det här. Det verkar som det är mycket som har hänt här. Ja, du skulle bara veta. Det har hänt bra mycket. Det brann ju för 200 år sedan. Så det var ju slottet ner. Varför byggde de inte upp det hemma? Ingen aning. Det var inte inne att bo på slott på den tiden. Kolla utsikten! Jag gillar också utsikten. Men vad gör du? Det är väldigt fin, vet du om det? Men lägg av! Vi åker! Hallå, vänta lite. Du! Vänta, jag skojar ju bara med dig. Du, hallå.
Vad hände? Jag gillar inte den här snubben. Han är aslisk. Gjorde han något eller? Va? Med slisking. Jag vill vara ensam en stund. Mamma! Mamma! Men jag går ju! Snabbare! Stanna! Ja, men vad har du tänkt göra? Ska du bara skjuta mig här eller? Nej, jag vill att du ska ta av dig kläderna! Ja, men du är helt jävla sjuk i huvudet! Ta av dig kläderna, sa jag! Ja, men jävla psykopat! Jag vill att du tar av dig kläderna. Jag säger inte till en gång till nu. Nu tar du av dig, säger jag. Skjut då. Jävla fegis. Thank you.
Ser du något? Nej. Men där är den svarta bilen, ser du den? Ja. Ja, det här ser inte bra ut. Jag bara stanna i bilen. Okej. Okay. Jag tar hand om det här själv. Yep. Det här är en familjepryl alltså. Okej. Okay. Tina! Vad är det som har hänt? Lille! Hon är på straff! Nej, nu jävlar! Förbannade svin. Pappa! Hur gick det? Pappa! Hur gick det? Hur gick det för dig? Pappa! Älskling. Oh, vad skönt att du är oskadd. Oh. Du kom. Ja, jag hade en konstig magkänsla, vet du. Att det var något fuffens på gång. Men du ska veta en sak, att hur mycket skit jag än har gjort dig, så har jag djupt, ifrån djupet av mitt hjärta, alltid älskat dig. Vi går till mamma nu. Där är mamma. Mamma! Mamma! Lili. Jag trodde du var död. Nu drar vi. Hur kommer det sig att ni hittar oss ens? Du snackade med Bob om din bror. Så vi åkte till husvagnen och såg vad som hade hänt. Och tänkte vi måste hitta er. Och vi kom ihåg den svarta bilen. Vi letade efter er. Och hittade bilen. Och där var ni. Jag är glad att ni gjorde det. Tack snälla. Tack. Det var så lite så. Ja, tiden går. Men du ska veta att du är fortfarande min stora kärlek. När en strimma hopp försvann, när du vill men inte kan du någon
någonsin förstå. Vill jag ha men aldrig få. En tid har ebbat ut. Ingenting är som förut. Sent om sidor du förstår. Den du möter när